Oj, du vet inte hur pappa vet. Fia! Man ser skillnaden där, för den stora sitter ska vi ta. Så, nu tar jag den där. Måns, tar den på er. Släpp den. Du bara tog den nu. Men det var för de här sandiburarna. Vadå, vad annars ska de gå på? Nej, det är för mycket. Det kan man inte ha. Och sten och sånt, betong är inte bra för fötterna, benen, lederna. Varför inte här då? Jag är glad i alla fall att skötarna får gå tillsammans med elefanterna. För i vissa zoner i USA får de inte ha det. Utan... Ja, jag såg det. Vad sa du, Frida? Jag är glad i alla fall för djurskötarna var inne med elefanterna. Så i vissa djurparker i USA får de inte ha det. Utan det är precis som med tigrarna. Bajs. Att de får bara umgås med elefanterna. Majestätiskt men nästan ljudlöst tar sig Kolmårdens och dessutom hela världens största landlevande däggdjur fram. Under 50 miljoner år har de funnits på vår jord. Av dem genom tiderna cirka 345 arter av elefantdjur finns det idag bara 3 arter kvar. Här träffar vi den asiatiska elefanten som anpassat sig för ett liv i de täta regnskogarna. Endast 35 000 individer finns kvar, vilket gör dem starkt utrotningshotade. Ett av hoten är människans drastiska skövling av elefantens hem, djungeln. Med en vikt på 3-5 ton behöver en elefant äta 200 kilo om dagen. Och detta ger en förklaring till att den minskande skogen inte räcker till. I den mycket sociala flocken lever elefantkorna med sina kalvar, med den äldsta och mest erfarna kon som ledare. Elefanttjuren lever oftast ett liv för sig själv eller tillsammans med andra tjurar och söker upp honflockarna för att föröka sig. Efter nästan 2 års dräktighet föds kalven som redan då väger som en fullvuxen man. Batterier kommer att snart ta slut. Hallå på er! Hej! Mår ni bra? Och tillsammans med Sanoi har vi också vår tränare Sue. Hej Sue! Hej! Och det är tillsammans med oss som vi nu ska bege oss in i träningens värld. Många av er är säkert nyfikna på hur våra tränare kan umgås så nära dessa fantastiska, men också såklart stora djur. Allt bygger på en stark relation. En tillit och respekt mellan djur och tränare. Att veta artens behov och varje individs personlighet öppnar vår möjlighet till att träna. Och ger oss också en bra och trygg hantering av våra djur. Till exempel behöver elefanternas fötter och naglar regelbunden vård. Och detta gör vi genom rengöring och finslipning av elefantens fotsula. Ja, längst fram på foten har vi naglarna. Och runt nagelbanden är faktiskt det enda stället på elefanten där de utsöndrar svett. Och för att kunna undersöka alla delar av kroppen på ett sånt säkert sätt som möjligt så är det bra för oss om vi tränar in beteenden som gör att vi kan undersöka, ja, till exempel elefantens mun. Hallå. Detta tillhör faktiskt den dagliga hälsokontrollen. Varje morgon duschar och skrubbar vi våra elefanter eftersom elefanternas hud behöver mycket fukt för att må bra. Och dessutom är det här något som de uppskattar väldigt mycket. Men för att kunna nå hela elefantens kroppshydda när man skrubbar, ja, då är det väldigt bra om Sanoi och Boa ligger ner. Precis som de gör här. Visst ser det skönt ut, va? Och det här upprepas då flera gånger tills man känner att det sitter och att det känns säkert för både djuren och för tränarna. Sen går man
man vidare till det andra steget, där vi lär elefanten att lägga snaben i handen. Och för att förstärka varje framsteg så belönar vi individen med något som de tycker mycket om. I elefanternas fall så handlar ju detta om olika grönsaker och frukter bland annat. Så Sue, vad står på menyn idag om hon tror då? Päron. Päron, ja men det är mumsigt, det tycker jag så han har ju om. Fast det finns också en annan belöning som de uppskattar. Och det är givetvis beröringen från sina tränare. Ja. Det tredje steget i beteendet blow, det är att man får hålla i elefantens snabel. Men att elefanterna fortfarande ska vara så avslappnade som möjligt. Hur känns det, Andreas? Känns det avslappnat? Lite spännande. Vänstersidan. Vänstersidan, okej. Och nu kommer vi faktiskt till den här lite mer kluriga delen. Hur ska man visa Sanoy och Boa att de ska göra ett starkt utblås med sin snabel? 8 liter vatten in i sin snabel för att sen ta in det i munnen för att dricka till exempel, eller för att kanske ta sig en riktigt skön och härlig dusch. Ja, för att Sanoy och Boa ska veta att de gör ett steg i rätt riktning så använder vi oss av ordet bra. Bra! Att träna, det handlar om att lära utifrån våra naturliga beteenden. Något som alltid pågår under hela våra liv, hos människa som hos djur. Med förvånande smidighet och balans tar sig elefanten fram över tuff terräng. Fettkudden som är placerad under foten flyter ut när de går och fördelar deras enorma vikt. Märk deras noggrannhet var de sätter ner sin fot. Förvånande smidighet och balans tar sig elefanten fram.